God förmiddag alla kastnördar. Idag är jag uppe i sjön igen. Och ska prova lite. Vad är det jag vill testa nu? Jo, om ni ser det här så har jag en... Ja, det är mitt Skytour så har jag här. En 7a, 11-7. Och... vi ser, där är den och så har vi en... Har du rocketlina på den? Och naturligtvis en Danielsson. Nu vill jag testa en gammal Kansavada skjutlina. Som jag har lagt i lite vatten så den känns väldigt, väldigt mjuk och fin. Nu ska vi prova hur detta fungerar. Jag tror det ska gå riktigt elegant tror jag. Nu vill vi se hur det går här. Jag har alltså kameran hängande på magen här nu så att det kan bli lite rörigt. Men vi ska se hur det fungerar. Linan ser jättetrevlig ut faktiskt. Oj, vilka fina slingor. Den lägger sig. Ska filma ner det ska vi se. Där ser ni så fina slingor den lägger sig. Vi ska kasta lite får vi se hur det verkar. Men det känns väldigt trevligt i alla fall. Och så elegant igår. Det var riktigt roligt. Det är... Sjön lägger som en spegel idag. Jag trodde nog att det skulle vara lite mer vind. Jag hade sydlig vind hemma vid, men... oj, det tappade jag där inne. Den var lite... Kanske lite tunn att hålla i skjutlinan här. Kameran hänger inte bra heller. Den var nog lite tunn att hålla i skjutlinan. Men... den känns väldigt trevlig. Nu känner jag här att det är... Spöet har nog inte riktigt den kapaciteten för att orka med den här linan. Ja, det fick jag till det. Ja, det kanske är jag som är lite ringrostig. Det har ett tag sedan jag kastade nu så att det... det är väl vad jag tycker. Och linan är alltså en... ja, vad ska jag säga? Det står 7-8 på den. Ja, det fungerar det bra. Det är jag som har lite problem när jag kastar med min högra hand. Det är väl det att det... Att det... verkar till lite... Men jag tittade på skjutlinan, jag var lite skeptisk om den var flytande, men det var den inte. Jag ser att den sjunker undan. Vi hör den. Så finska kastna god. Nej, det är jag som är lite ringrostig här. Oj, vilken trevlig dag det blir. En förmiddag i alla fall. Riktigt härligt, om man måste säga. Men det var bara 6 grader, det måste nu kliva upp så att nu går kasterna som en klocka. Det är jag som har lite, som vi alltid säger, lite bråttom. När jag bara lugnar mig lite så går de fint kasterna. Mycket trevlig skjutlina faktiskt när man har vårdat den lite. Jättegrant god. Var mycket trevlig skjutlinna. Jag har några spolar hemma i lådan. Jag vet inte om de säljer Kansavada längre. Men den var jävligt trevlig. Oj, så mjuk och fin den var. Det var många år sedan jag provade denna skjutlinna. Men den var riktigt höjdare. Jag har ju hela tiden kört med den. Min... Berkeley-lina då som har varit är väldigt bra ska jag säga. Det är ingen snack om annat. Men det här var riktigt elegant faktiskt. Ja, vad skoj. Kanske jag ska lägga på den på några rullar nu då. Ja, nu är laxfisket slut för i år så att... Men den här är ju så lätt att finna den här linan så den... Den går ju alldeles ypperligt att ha till
till regnbågsfisket också. Som skjutlina till de lite lättare linorna. Ja, det var trevligt det här. Det var trevligt. Det är lite svårt att filma med kameran på magen så, men det fungerar ju i alla fall, så att underbar dag här blir. Vilken dag vi fick. Det var lite... Ja, det går så fantastiskt fint när jag bara lugnar ner mina kast. Jag har som sagt var inte bråttom. Och det är som jag har sagt innan här också på någon filmsnutt här. Jag kan alltså bara lägga upp linan och låta den ligga där nu. Den ligger ju bara där nu. Och så känner jag för att kasta, så bara jag vrider runt den. Och så drar vi ut den. Och det går så sagolikt fint. Ja, det ska ju faktiskt. Det är riktigt roligt. Ja, nu gällde passa på en sån här dag. För att de aviserar ju betydligt sämre väder. Nej, det går inte bra. Jag känner det fungerar inte riktigt med min högra hand så som jag vill. Jag känner att jag vet inte hur jag ska... Och det är inga tunga spön. Lugnt och fint. Ja, det fick jag till. Ja, det går ju att kasta med den handen. Det är ju inte det. Det är ju inte det. Men det är ju ingenting jag vill gå med dagligdags. Nu ska jag gå in och byta spö faktiskt här. Och... Nu ska vi se, vi ska ta en liten sekvens här på så ni kan se lite att jag väntar i några sekunder innan låter kastet gå. Jag gör en snabb tid, vrider runt, väntar, nu sätter jag kastet och det blir inte bra naturligtvis. Vi gör det en gång till så provar vi. Slår en snabb tid, låt den vänta, nu sätter jag den. Och det gick iväg riktigt vackert. Jag håller det.